DM-final 2022 mellan hemmalaget IFK Simrishamn och Landskrona Boys spelades på Korsavard i Simrishamn för ungefär en 600-700 åskådare på konstgräset. Detta IFK Simrishamn som för övrigt jagar Division 2 och så kvalar ut till helgen mötte alltså ett lag från Superettan som är på jakt efter Allsvenskan i sin tur. Det blev, som man säkert hade kunnat ana, mycket Landskrona Boys i den här matchen som pressade och pressade och pressade och hade också ett utsökt läge till ledningen i första halvlek på straff. Men Albin Nilsson tog ett steg till vänster, ville ha bollen ner åt höger och fick det också. Simrishamn städade undan den där situationen. Det såg ju ännu intressantare för IFK Simrishamn fick i sin tur straff. Men där stod Landskrona Boys mål, straffspecialist Svante Buffon Hildeman och räddade. Det skulle dröja hela biten in till 60:e minuten drygt när Landskrona Boys äntligen spräckte sin målnolla. Tog ledningen 1-0 genom Robin Zabic efter det här avslutet. Och se så glada de blev för det, Landskrona Boys-spelarna, som studenter som precis har sprungit ut från fordonsprogrammet redo att kasta sig ut i livet och alla äventyren. Men 1-0 är som alla vet en bräcklig ledning, speciellt i Landskrona av någon anledning. Så de fortsatte att gå för det, fick en hörna någon stund senare. Här kommer världens sämsta volleyskott. Men det resulterar till slut i ett nytt inspel. Och vem håller sig framme då? Jo, om inte avbytaren Christian Stark som gör sitt första mål för Landskrona Boys. Och den här maxlöpningen är ännu mer imponerande. Det hade inte sprungit så snabbt om det varit fri bar till Max Möllers svensexa. Men... 2-0 till Landskrona Boys stod sig sedan tiden ut och kaptenen för dagen, Monsieur Wilstrand, tog emot medaljer och bucklor för dessa glada gossar som vände hem till Landskrona med en titel. Den första sedan 2016 faktiskt, och de vann just den här turneringen. Champagnesprutare var Mr. Diawara som efter att ha funderat ut länge och väl hur en kork fungerar såg till att göra nytta som champagnesprutare. Wille Magnusson efter DM-segern, hur är läget? Ja, det är bra. Du, speak up nu. Ja. Hur summerar du, om vi börjar med den här matchen i sig? Nej, men det är en bra fotbollsmatch, tycker jag att de är duktiga att se dem sen. Bättre än vad du trott? Nej, om man ska vara kvar lite tvåan så är man som en bra lag i flyt, så att, det var en bra fotbollsmatch, tycker jag. Ja, ni får en straff som ni bränner, sen får ni en emot er i andra halvlek. Känner du då att, vad fan är det som händer? Nej, det är klart att det är tufft. Jag vill stå upp i någon ribban och så bränner vi straffen. Men det är en bra målvakt de har också. Sen måste vi Hampus Pauli och Svante Hildeman kred. För de har ju scoutat den här straffskytten oerhört bra. Så att Hampus var målvaktstränare då. Och Svante är en bra räddning. Så att det är bra målvaktsteamet, dagens målvaktsteam. Mm, och Svante är ju en erkänd typisk straffräddare sedan tidigare. Han är så bra. Mm, vad betyder det att ha vunnit en titel för Landskrona Boys? Det är väl första gången sedan 1432 ungefär. Eller när ni vann en cup senast? Ja, ni vann DM 2016. Vi vann DM 2016. Ja. Nej, men det är skoj. Ska man vara med i turneringar så vill man vinna dem. Och det har vi gjort på ett bra sätt. Och så skoj att många yngre spelare har fått speltid. Christian kommer in och mål också. Så, ja. Du skriver Christian Stark som gör 2-0 målet. Ska vi skriva honom? Mm. Han är stark. Nej, men han är intressant spelare. På vilket sätt då? Lite grann, jag tycker man säger det här i rutin. Han är väldigt fredig. Duktig på att hitta fina ytor i boxen. Han gör ju ett mål och när han gör ett till. Så att spännande framtid för honom om man bara fortsätter jobba vidare hos oss. Mm. Utmärkt. Tack, tack. Tack, tack. Och här har vi en pokalbärare också. Vad betyder den här för dig? Mycket. Varför det? Det är Skånes stolthet. Okay. Okay. Är det inte så? Jo, såklart. Skånes FA-cup. Ja. Är det inte så? Nästa. Summera den här matchen för din del, för du fick en viktig roll till slut. Ja, nej, helt okej. Jag tycker vi gör det helt okej. Vi försöker och försöker och till slut får vi in en boll. Så det var skönt. Få in och få in. Det satt rätt fint den här. Ja, men ändå.
Och du har skrikit till dig bollar och skjutit in dig till slut äntligen. Ja, till slut satt den. Okay. Jag hade en i ribban i första. Efter 60 skott jag har mål. Lyssna inte på han här, okay. Han bara tjurhögnäller på domarna. Så ja, det är sant. Vi får läxa upp på honom nu. Ja. Vart hamnar den här? I pojkrummet eller på kansliet? Jag vet inte, vi får fråga Billy vad han säger. Ja, då hamnar den på blocket. Grattis hör du. Tack. Ludvig Lloyd, silvermedalj blev det i DM. Vi börjar med matchen. I sig, finalen här, hur var det att spela den? Kul match att spela. En stor möjlighet för oss i Division 3 att få möta ett superettalag. Så det var kul. Matchen i sig är tuff. Landskrona är bra. Man flyttar boll snabbt gentemot hur vi är vana vid i Division 3. Men det är kul match. Men ni hakar på rätt fint ändå. Ja, vi håller det ihop. Vi håller det bra defensivt, verkligen. Vilket gör att det är ändå jämnt länge. Det är synd att vi får mål på straffen där. Ja, vi står 0-0, ni har räddat en straff och så får ni en straff. Vad tänker du då? Är det lite grann att man är som att få vittring sådär? Ja, såklart. Men sen samtidigt så missar vi, då får man acceptera läget och sen så bara köra utifrån det liksom. Sen höll det sammanlagt en dryg timme innan ni tappade in två bollar mot slutet då. Stämmer. Det var väl ändå en väldigt bra insats för er del? Såklart, det är en väldigt bra insats. Men som fotbollsspelare, som vinnarmentalitet man har, så är det alltid jobbigt ändå liksom. Det är tufft. Det är alltid en intressant fråga om man har förlorat ett guld eller vunnit ett silver. Hallå, ni är IFK Simrishamn i Division 3, hur tänker du? Jag har förlorat ett guld, det har jag gjort. Okej, okay. Men du kan vinna en plats i Division 2. Det kan vi göra. Om några veckor. Nej, det börjar upp söndag. Ja, just det. Kvart söndag. Mot Karlshamn. Ja. Precis. Så det blir kul. Då har ni fått en genomkörare i benen som kanske betyder någonting här. Lite tempo. Uppvärmning. Lycka till nu. Ja, tack så mycket. Ha det gott. Samma. Här har vi en DM-silverfinalist, eller ja, medaljör. Beskriv den här fighten. Ja, men en bra fight. Tycker vi står upp bra. Vi har 0-0, missar straff. När det står 0-0 så sätter vi den, så går vi inte paus med 1-0-ledning. Men tyvärr vill det sig inte riktigt idag. Vad är den största skillnaden mot Bonke-gänget i Division 3 och Superettan, laget Landskrona Boys som jagar allsvenskan? Ja, men dessa här är ju extremt bollskickliga. Jag har sett en del matcher de har spelat. Har några kompisar som spelar här och har spelat här. Så jag har sett en del matcher och de är bollskickliga. Om man ser till andra Superettan-lag så är detta nog ett av de tuffaste lagen vi kan möta, skulle jag säga. Mm. Vad tar man med sig från en sån här match, förutom den här ståtliga bucklan då? Ja, precis. Men vi tar med oss en lärdom att vi får jaga boll. Att vi vet lite vad som krävs på denna nivån. Vilken rörelse, vilken timing och hur man agerar som ett lag. Visar verkligen Landskrona då, även vi. Men vi har fortfarande en bit att jobba på det. En nyttig lektion inför kommande kval således. Absolut, en bra genomkörare. Nu får vi se om vi hinner lära om till lördag. I och med att det är tisdag nu och vi har några dagar till match. En av säsongens viktigaste matcher på hemmaplan. Men det ska nog gå bra. Vi tar med oss en positiv känsla för matchen. Ja, och IFK Simrishamn kommer fortsätta jaga titlar nästa säsong. Definitivt. Vi har nya cuper som vi är regerande mästare i. Och även kan vi ta revansch i DM så hade det varit kul såklart. Ja, vad rankar det högst? IA-cupen eller en stor kebabpizza med extra kalkola? IA-cupen, definitivt. Att slå Österlen i finalen där var helt fantastiskt. Beskriv Jan Olsson med ett ord. Engagerad. Pokalskåpet i Simrishamn har fått ytterligare en liten fin buckla. Hur högt värderar du ett silver i DM? Just nu är det mest surt att vi kanske inte, att vi inte gör mål och ger dem lite mer stress. Men jag tycker med lite distans gör vi en jättebra match idag. De har väldigt bra spelare på alla positioner. Med superrättande team så jag tycker vi står mot väldigt bra. Och andra platsen kommer nog vara ganska högt värderad om några dagar. Så jag är jättenöjd över killarna idag. Hade ni kunnat göra någonting annorlunda förutom att sätta en straffen som ni fick? Ja, alltså det är ju där. Det handlar nog om att vi hade kunnat göra lite annorlunda, att sätta dit de chanserna vi har. Jag tror vi har 4-5 riktigt bra lägen och hade någon sagt till mig det innan match så hade jag tagit det. Så det är väl mer att kunna vara lite mer effektiva. Jag tycker vi försvarar bra och Landskrona anfaller också väldigt mycket och väldigt bra. Så det är ju rättvist resultat, men med lite tur så hade vi kanske kunnat göra ett ledningsmål. Då hade det blivit lite mer nerver hos dem, tror jag. Om ni hade gjort 1-0, hade du satt ner och parkerat en tiomannabuss då liksom? Vi spelade redan lågt i första halvlek med perioder där vi gick i hög press. Så jag tror inte lägre hade vi inte kunnat komma här. Men hade vi gjort 1-0 så tror jag att vi hade kunnat kanske skapa något ännu större här. Än bara en bra prestation. Så ja, vi behöver träna på att bli lite mer effektiva i våra avslut.
Ja, det är bra när jag tränat på det nu inför stundade kval. Ja, det blir perfekt. Träning idag är ju i sig att vi förstår vikten av att sätta dit de chanser vi får och att, att verkligen försvara som ett lag som gjorde fantastiskt bra idag. Så det kommer bli viktigt inför kvalet. Lycka till med det. Tack.